Hej och välkommen till mig. Det här blir en lite kortare video bara för att jag ska snart iväg. Jag öppnar den här påsen för en liten stund sedan bara för att jag skulle göra en lite snabbare video. Det här är årets skumtomtar. Jättekul tycker jag. Att Cloetta för varje år kommer ut med en ny sort. Det här är skumtomtar med äpple och kanel. Väldigt kul tycker jag. De är gröna och vita. Vanliga skumtomtar är ju rosa. Nu känns det här lite fel. Det här är typ, för datum då, typ 8 oktober och sitta av skumtomtar. Det känns lite för tidigt, men en påse kostar typ 10 spänn idag på ICA, så tänkte jag köper väl ändå. Bara för att jag ville göra en rolig video. Så att ta och smaka på den då. Den var ju väldigt, väldigt färsk kan jag säga. Jag tycker inte det smakar. Okej. Jag vet inte vad, om det smakar, jag fick det sms samtidigt. Jag vet inte om det smakar kanel, för det känner jag inte. För troligen förra året så åkte jag på en lättare form av corona. Så jag har ju väldigt svårt med mina smaklökar, tyvärr, efter det. Så jag känner vissa gränser i mat. Jag känner inte alls ibland någonting. Så att det vore jättekul om någon av er skulle kunna testa dem här och säga vad ni tycker om dem. Men jag tycker att de här smakar äpple i alla fall. Ska säga. De är väldigt goda. Nu ska jag läsa på baksidan vad det står. Cloetta julskum är en omotståndlig klassiker som har funnits på våra svenska julbord sedan 1960 faktiskt. Och det är väldigt länge tillbaka. Våra mjuka och fluffiga skumtomtar har en alldeles unik smak som älskas av både stora och små. Sedan 2011 har vi dessutom gjort en ny spännande smak varje år vid sidan originalet. Alltså ni vet de här rosa, röda, eller vad man ska säga, rosa, vita kanske med. Rosa, vita, originala skumtomterna. Spännande smak varje år vid sidan originalet. Vet du att det också finns extra stora skumtomtar. Ni vet att man kan köpa extra stora skumtomtar på till exempel Pressbyrån. Som är så här stora. Brukar kosta 5 eller 10 kronor beroende på vad man handlar då. Förpackar en och en. Under namnet Julnisse. Perfekt när du vill ha en stor portion julstämning. Vi önskar en riktigt god jul. Ja, det är lite tidigt att säga god jul. Men hoppas ni tyckte om den här videon. Skriv jättegärna vad ni tycker själva om de här. Ha det bra allihopa. Ses i nästa video. Hej då.